idag ska vi laga någonting som vi lagar ganska ofta i vårt skolkök. Vi ska laga tempe-nugget ska vi göra idag. Med en liten ärtornäs med chili och citron. Sen ska vi göra en hummus med kålrot. Fast vi gör våran hummus på grå ärta istället för kikärtor. Och sen har vi en tabbouleh som vi ska laga med säsongens grönsaker och helkorn. Och sen så har vi en chili som vi ska laga med baljväxtfärs som är gjord på svenska baljväxter. Det ska vi göra idag. Ska vi sätta fart? Ja. Och starta, eller hur? Ja. Då tänkte jag att vi kan börja med att du skär vitlöken. Och så ska jag börja panera och du går och fixar ditt. Yes. Och så fixar vi lite grönkål här, för vi ska ju ha lite grönkål i salladen. Aha. Och då kan du börja riva den så här. Då river man ju oftast bort stocken. För stocken vill man ju inte äta, den är inte så god. Mm. Så den kan du börja riva och så kan du lägga det här i sen, för då ska vi blanda allting här i. Mm. Fixar du det? Ja. Och sen kan vi börja skära äpplena där. Det ser ut som jag börjar panera den här lilla tempen som jag ska göra idag. Ja, riktigt. Och det blir lite. Ja, det där blir det under. Så kan vi tärna lite äpple sen. Det är jättebra. Jag ska göra ett ströbröd här nu till våra tempenuggets. Mm. Och det har vi ju då gjort. När barnen äter knäckebröd så liksom knäcker de i små bitar. Ja. Så det har vi mixat ner nu i det här. Ja. Och sen har vi gjort en... Vi har mixat dill, persil och lite basilika som vi blandar in. Mm-hmm. Och sen doppar man bara de här. De här har vi först marinerat i lite vitlök, lite citron. Ja. Och sen doppar man dem i ägg. Ja. Och sen så vänder man dem så här. Och vill man ha helveganska, då tar man bara bort ägget. För det fastnar liksom ändå. Ah, så det här är ju jättegott liksom. Och det här uppskattar ju barnen. De känner igen liksom nuggets och det är smått. För tempe kan man ju även ha i gryta. Titta, nu är jag vegansk. Det är liksom... Jag blandar lite Bara att vi skriver och berättar att det är nuggets är liksom halva vunnet. Och sen att man är med barnen och peppar dem när de ska smaka. Ja. Det är inte så himla krångligt egentligen. Det är bara det att man måste ha lite tålamod. Så vad tycker du, Judith? Ska vi liksom tärna som du tycker, så har vi i det bara. I salladen. Det blir jättegott för det blir lite krispigt och fräscht. Mm. Men den här ser god ut, Felicia. Ska du smaka? Judith. Nej, tack. Nej. Nej, ska inte röra dem. Vi tar bort den där. Då tänkte jag att jag tänkte börja med den här ärtonäsen som vi har gjort. Som är gjord på ärtspad. Och den är helt vegansk. Precis. Så då har vi lite salt och peppar i. Och sen har vi lite chili. Men jättebra. Och där var mycket chili. Det blir drag i den här. Och så har vi lite citronsaft. Så den blir lite fräsch. Barnen är vana. Det är ju så internationella kök vi har i Sverige. Så då har vi den klar. Och så stekan där borta. Han kör tempen. Vad ska vi göra nu? Hummus, ja, precis. Det ska vi göra med det här. Och det här är kokta gråärtor. Alltså de här ärtorna, var kommer de ifrån? Var är de odlade någonstans? Ja, de är odlade från Öland och neråt, södra Sverige. Och då är det så här att vi har rostat kålroten nu. Och så ska vi mixa i. Så nu ska vi mixa lite. Och när man har i kålrot så blir det väldigt krämigt och sött. Och det blir väldigt gott till. För gråärtan är ju grå. Så den blir ju lite grå i färgen. Men den är ju grå. Och det är ju naturligt. Så du kan ha i lite citron om du vill. Vi kan ta halva den där ungefär. Så där. Och sen ska vi ta upp den här stora mackapären som vi har. Här ska vi se. Nu ska vi mixa här. Så kan vi hälla i lite olja. Kan du få hälla i, Felicia? Precis. Toppen. Olja. Mm, du kan köra på lite. Det där blir toppen. Provar vi så. Vad är det där för olja, Åsa? Det här är en kallpressad rapsolja som vi har. Som vi brukar oftast använda. Ska vi salta och peppra lite, tycker du? Där kan du ta lite salt och peppar. Kan du strö i lite där bara efter... kan vi smaka av lite. Kålrötterna är ju lite, kan ta lite till. Kålrötterna är ju lite kryddade när vi har. Nu kommer det ju brumma här då. Mm. Kommer det få bli liv, väldigt mycket liv här. Så
ska vi ha i lite vatten här, för ibland måste man ha lite vatten om de är lite hårda. Då ska vi se, nu har jag mixat i kålroten här. Nu börjar det se bra ut, eller hur? Så kan man välja om man vill ha den lite grövre. Och det vill ju vi ha, att man ser lite vad det är för någonting. Så då är den klar. Då känns det som att det räcker med äpple, va? Det här ser ju superbra ut. Då, Judith, kan du börja och blanda i alla våra ingredienser. Vad är det vi har nu då? Kommer du ihåg? Så kan du ta alla skålar så häller vi det här. Det där var kålrabbi. Vet du, det här har vi. Den kan du hälla i här. Allting, allting. Det här är en grönsak som inte många vet om. Den är en sån här liten doldis i skolköken. Nu smakar jag. Men det här har ju vi visat våra elever och ställt ut så här i skolan. Det här är ju kålrabbi. Och då undrar, gud, vad är det här? Och så tärnade vi upp så här, vi gjorde stavar. Det här är den stora favoriten har blivit. Och det är faktiskt roligt. Kålrabbi. Den är jättekrispig. Ja, den är så krispig. Alltså den är ju som äpple fast den är, ni kan smaka om ni vill. Den är som äpple fast den liksom, den är suverän att ha i sallader och bara äta som stavar, eller man har dipp hemma, eller det är en dundergrön sak. Har vi. Det där är kokta gulbetor som vi har kokt och tärnat. Så det kan vi också ha i här. Är det från ekoodlarna det där också då? Precis. Ja. Så där, ja. Exakt. Och de, när man handlar av dem så får man ju, de frågar ju oss vad de ska odla. Nu är det blomkål och så är det lök och sen är det gulbetor. Då ska vi ha lite olja här i också. Då kan du ta oljan så kör vi den här. Perfekt. Kan du ringla runt så lite. Det där blir jättebra. Och sen så ska vi blanda. Är någon av er som vill blanda runt? Mm. Blanda så bara, är det bara att köra runt den här. Så vi blandar hela. Titta. Visst blir man glad? Måste ni hålla med om. Och sen är det ju jättegott till tempen och man kan ha det till chilin som vi ska, som George håller på och lagar. Så du vet, du kan ju ha den liksom till allting. Mm. Det är en sån supersallad. Och sen kan man ju ändra liksom grönsakerna efter säsong. Mm. Det är ju underbra. Nu har vi gjort det lite liksom säsong eftersom det är vinter. Det här är gulbeta, va? Ja. Ja. Och samma sak som rödbeta. Mm. Fast gul. Och sen har vi en beta till. Och det är ju polkabeta. Jag ska visa. Och den ser ut så här när man delar på den. Den blir som en polkagris. Visst är den fin? Ja. Så den är också jättegod att skära tunn som en carpaccio. Eller man har den liksom, rostar den i ugnen. De här ränderna försvinner ju lite när man kör den i ugnen. Men den är otroligt dekorativ. Mm. Och rolig att göra rå. Hur smakar det sån här förut? Och det är grönkål. Och det är grönkål. Mm. Smaka. Den är jättegod. Det är som chips. De har vi rostat. Mm, jättegod. Ja, du, det där är ett bra tips att ta hem till din mamma. Och kan hon göra det på fredagsmyset. Eller hur? Mm. Kan vi smaka på salladen? Ja, här. Åh, gud vad gott. Det där ska bli intressant nu vad du tycker. Mm. Oj, oj, oj. Var det lagom sälta och... Mm. Ingen mer salt? Nej, det var bra, va? Och så var det lite citron och så. Känner du citronen eller? Att det blir lite, eller tycker du vi ska ha mer citron? Mer citron. Ja, men då, du har en liten skvätt där. Då kan vi hälla i den där. Så blir det, det är det man vill ha, mycket syra. Det är fräscht. Kolla, alltså det är så gott. Mm-hmm. Gud, ni är grymma tjejer. Vi kan köra i hela den där, tror jag. Perfekt. Då blandar jag lite här nu. Så. Så där. Hur var tabulen? Åsa? Jo, men du, den vart ju så bra. Och nu har vi gjort den lite på svenska. På ett svenskt sätt kan man säga. Mm. Så att den har vi gjort säsongsbetonad och hållbar. Mm. Men hur skulle du göra om du gjorde på ditt sätt? I ett klassiska på, sätt. Ja, det klassiska sättet så har man ju tomater och så brukar man ju ha bulgur i. Ja. Men det är ju som sagt, det är ju inte säsong just nu för tomater, så nej. Då får vi ju använda oss av det som finns till hands. Men det som är kul när man gör en sån här grej, det är ju att man har ju smaker från alla världens hörn, fast vi har valt att göra det svenskt. Mm. Det tycker jag är lite coolt. Mm. Men hur har det gått för din chili då? Jo, men det har gått bra. Alltså det är ju en
ja, inte så jättegammal produkt, men... Nej, baljfärsen där har ju vi som är gjord på svenska. Precis. Mm. Och det är ju faktiskt min första gång jag använder mig av den produkten. Ja, det var det. Just nu idag alltså. Ja, precis. Ja, lite... Och jag tyckte att den var jättespännande. Mm. Verkligen. Och den har ju vi, den är ju så himla rolig, för den har ju vi fräst också, så att man gör som en tacos till barna. Och vi har gjort så experiment liksom och tittat om de har märkt. Och då har ju vi liksom bara fräst färsen på med tacofärs. Eller tacokrydda, förlåt. Och då har ju liksom, de märker ju inte det. De märker inte det. Det är inte så de tror att det är nötfärs, men de har liksom bara, gud vad gott, vad är det här? Mm. Ja, men det är vegetariskt, men, veganskt. Men alltså hur länge har ni kört med Tempe? För jag har faktiskt aldrig hört talas om det. Nej, men Tempen har vi nog ett år tror jag ungefär. Mm. Sen har ju alla kommit olika långt liksom i våra kök. Vissa har ju kommit längre och vissa får vi ju liksom fortfarande, måste man ju jobba med så att alla får ut det. Men, så den har varit med ett tag. Och den börjar komma mer och mer ut i handen och går att köpa. Mm. Så att det är jätteroligt. Och där har man ju en lång resa med den. Mm. Vad som olika. Nu är vi lite i startgroparna, vad vi kunde göra, hur funkar den i grytor, hur funkar den att steka. Måste vi marinera, behöver vi inte marinera? Alltså det är ju liksom väldigt, man får prova sig fram. Mm. För det är ju en speciell produkt, för den är ju, det är ju lite den här jästa smaken. Då smakar vi här då. Vad spännande. Oj, så stor tugga. Trumvirvel. Det var godkänt. Titta, han var nöjd, det var godkänt fast det inte var klassiken. Mm. Då är det dags att lägga upp allting då, som vi har lagat. Ja. Och då tänkte jag att jag börjar med den här grymma tabullin. Vänta med den lite kanske. Och sen har ju vi både färsk grönkål och sen har ju vi faktiskt rostad grönkål också. Jag ställer den där. Ja. Då kan vi ha i den här. Och den här kan man ju välja om man vill ha på. Så här lite snyggt. Eller om man vill ha den blanda i. Nu lägger vi den på då lite grann. Sen har vi gjort en jätterolig grej här. Det här är svenska korallinser som vi har rostat. Så det blir lite som crunch kan man säga. När man har det på i sallader. Eller man kan liksom ha det bara som bredvid. Om man vill äta bara det som lite snacks. Eller blanda in nötblandning eller... Så att det här är jättegott, för det här ger liksom crunch till salladen. Vad ska vi lägga upp sen då, tjejer? Är det lite havreris? Ska vi lägga upp det? Tar jag bort den där så kan ju ni... Kan jag ta bort den så där? Så kan vi hälla upp det i den där skålen. Där. Jag undrar, varför är det havreriset gult? Precis, vi har ju... Men om alla vet vad havreris är, men havreris är ju liksom från havren. Mm. Så det är ju en mycket, mycket nyttigare och hållbarare alternativ. Mm. Och sen har ju, för att den ska vara lite färgglad till barnen, så har ju vi haft lite gurkmeja i den. Mm. Och sen kan man ju koka med lite grönsaksbuljong eller man kan ha örter eller kryddor. Men just att den blir gul, för den är ju också liksom beige, grå, ja, åt det här hållet. Så den blir ju väldigt liksom färgglad. Ja. Och barn går ju igång på färger. Ja. Oftast. Det är ju roligt med färg. Man blir ju liksom glad. Men alltså, då vill de ju smaka. De tror ju många att det är curry. Och det har vi också ibland. Men det där blir ju dundersnyggt. Det blir perfekt. Sen har vi lite hummus. Den kan ju du få lägga i där då. Visst. Då har vi den här grå ärtan som vi har gjort hummus på. Allt ihop ska i. Eller? Ja, det blir bra det där. Det räcker. Och du, George, vad har du på gång? Ja, jag tänkte jag ska hämta... Lite chili. Åh gud vad gott. Okej. Okay. Och nu har du haft baljfärsen. Nej men det ser så gott ut. Vad har du haft där i? Du har haft... Jag har haft lite svamp, palsternacka, blekselleri, lök, vitlök, tomatpuré, krossade tomater och så är det kryddat med lite paprikapulver. Mm. Salt, peppar och så har vi även lite chilipulver. Jag kan ju gissa vad de här tjejerna tänker. De tänker... Vad tänker ni då? Stärkt. Bara nachochipsen! Eller? Precis. Och vet du vad? Vi har ju faktiskt ett alternativ. Så vi har ju gjort lite fröknäcke som är jättegott. Och sen har man en klassisk yoghurt till. Så det kan ni ju prova tjejer och doppa. För nu är det nästan dags att prova allt det här snart. Det är bara nuggetsen kvar nu, va? Ja, precis. De där. Precis. Och här kommer de fina nuggetsen. Ja, det där ser ju dunder ut. Så
Nu lägger jag lite den här goda chilimajon här som man bara kan dippa. Det blir ju perfekt. Alltså det här ser ju supergott ut. Men jag bara undrar, det är ju inget kött. Varför är det inget kött? Nej men det är ju ett medvetet val vi har gjort just idag. Vi serverar ju kött i skolan, men nu vill ju vi ju visa favoriterna lite som vi lagar i köket. Och vill visa att det går, för det är ju liksom inget svårt. Men ni serverar kött i skolan? Ja, det gör vi. Vi har en vegetarisk dag i veckan. En vegetarisk dag? Ja. Men vi vill ju också visa att det går ju liksom att laga enkelt, billigt, närodlat, hållbart, ekologiskt. Mm. Förstår ni? Att det behöver inte vara så krångligt. Om man bara försöker tänka recept och så gör om det. Alltså det behöver inte vara så enkelt. Ni ser ju, det här är ju helt underbart. Mm. Och att man lagar mat så man kan ta lite av allt. Det försöker vi göra till barnen också. Men även hemma. Att man plockar. Det är så mycket liksom. Kött, potatis, sås. Ja. Här plockar man lite av allt. Ja. Jag tycker att vi tar och hugger in. Mm. Perfekt, tack. Här kommer några tallrikar. Vi börjar lite här. Ska vi smaka, tjejer. Så. Gud vad spännande. Ska jag hälla upp till dig eller? Precis. Eller kan du? Judith, vad vill du ha då? Prova lite av allt. Ja, men jag undrar liksom, barnen, är det svårt att få dem att äta det här? För det är ganska, det kanske inte är så jättetypiska barnrätter. Det är inte pizza direkt. Nej men grejen är så här. Förlåt. Yngre barn, det börjar ju liksom redan i förskolan. Mm. Jag kan ju inte stå här och säga att niorna jublar varje dag som vi serverar mat. Nej. Utan de är ju tuff, alltså de äldre barnen är det ju tuffare med. Mm. För det är därför så viktigt att vi börjar i förskolan. Och visa barnen att det finns alternativ till det här processade maten och köttet och allting. Så det är ju liksom varje dag, det är inte varje dag som alla står och jublar och bockar för att vi lagar så god mat. Men väldigt många gånger blir många förvånade. Mm. Märker ni skillnad? För ni måste ju ändå ha följt liksom ganska många barn, alltså några barnkullar. Ja. Att nu när de är äldre så är det mycket lättare. Ja. Det gör vi verkligen. Och vi ser ju många barn som kanske kommer från andra kommuner eller som kommer och börjar i skolan på högstadiet som är jättemotståndare. Mm. Så det kan vara både och. Mm. Så det är väldigt blandat. Men överlag tycker jag att det går bra. Mm. Men som sagt, vi ger ju heller inte upp. Mm. Är det någonting som skolmatspersonalen då är ute och säger sen, ni måste prova 22 gånger eller? Det är lite sådär, det är inte så att man står där med pekpinne, man vill ju liksom mer uppmuntra barnen. Alltså det här ser ju grymt gott ut, det är ju jättefärgglatt och jättespännande och allting. Ungarna måste ju verkligen älska det här. Ja, och många av dem tycker ju om det, och så finns det ju vissa som inte tycker om det heller. Alltså, så det är både och. Ja. Men jag tror ju mycket på det Åsa sa, liksom att börjar man liksom i tidig ålder och lägger en bra grund för goda matvanor på förskolan, så blir det mycket lättare sen också när de går upp till skolan. Ja, precis. Och sen handlar det om att kommunicera med barnen varje dag i matsalen. Mm. Mm. För många är ju rädda. Alltså kommunicera med barnen och visa och förklara. Men det här är ju inte många som förstår att det är havreris. Nej. Utan man tror ju att det är ris. Ja, precis. Har ni tagit sån? Mm. Ja, bra. Alltså jag är ju väldigt spänd på att höra vad de här tycker om. Vad tycker ni? Har ni smakat, tjejer? Mm. Mm. Hur äter man det här på ett artigt sätt med sked? Mm, man får äta med handen. Vågar inte. Corona. Vågar inte. Det är din tallrik. Ja, men jag har ju, händerna är ju kanske besudlade. Jag tycker det är dunder. Men du, de här nuggetsen var ju suveräna. Visst är det coolt? Ja, det smakar inte ett dugg fermenterat. Nej, men alltså, jag tycker inte det. Det är ju perfekt. Det är bara gott. Har ni smakat dem, tjejer? Mm. Ja, vad tycker ni? Kommer det vara det enda Felicia vill ha nu hemma? De är jättegoda. Mm. Ja, det måste jag köpa. Och ganska mycket drag i ärtonäsen. Mm. Ärtonäsen är ju också... Ja, just det, med chilin, ja. Den är ju liksom vegansk. Ja. Så den är ju gjord på ärtspad. Ja, men tack snälla ni, Åsa och George och Judith och Felicia. Det här var ju supergott, eller vad säger ni? Ja. Vad kul. Mm, jag vill ha mer. Hugg in nu. Ja, jag vill ha mer. Den här.
Välkomna tillbaka till studion. Ja, jag vet inte om ni hann se kokalongen där, men det var verkligen drag i ärtmajonäsen som de sa där. Och jag hoppas ni har fått i er lite mat samtidigt, för man fick ju verkligen matlust. Nu var jag lite rolig faktiskt. Jag har med mig personer här som vi ska prata mer. Sara Järvfors, kostchef Södertälje kommun. Adam Engström från företaget A2O som vi ska berätta mer om alldeles strax. Men först, vad är matlust? För det är ju faktiskt ett begrepp i Södertälje. Mm. Ja, det är ju ett EU-finansierat projekt som har två syften. Det drivs av Södertälje kommun i samverkan med bland annat KTH och Stockholms universitet, Stockholms Resilience Center. Och två syften då, det är dels att vi stöttar små och medelstora företag, livsmedelsföretag i Stockholmsregionen till att bli mer hållbara, framgångsrika, anställa fler, olika former av stöd, till exempel den här testbädden då som vi såg precis. Sen så jobbar vi också för att bygga upp en permanent livsmedelsnod för livsmedelsutveckling helt enkelt. Där så har vi ett fokus på hela Stockholmsregionen, östra Mellansverige och egentligen hela Sverige. Där vi då vill försöka öka livsmedelsförsörjningen, livsmedelsförsörjningsförmågan i Stockholmsregionen som är väldigt, väldigt låg idag och egentligen i hela Sverige. Är det primära syftet att öka självförsörjningen av livsmedel? Är det inte också att folk ska börja äta bättre? Jo, det är ju en slags kombination. Ja. Hållbart, nyttigt, men också den här, som det ser ut idag så är livsmedelsförsörjningen i Stockholmsregionen egentligen, det ligger på noll. Mm. För att vi är beroende av förädling. Vi har lite primärproduktion, men vi har i princip ingen förädling. Och sen så har vi ju då nästan 2,5 miljoner som bor i Stockholmsregionen. Så väldigt mycket människor, men typ 3% av jordbruksföretagarna håller till i Stockholmsregionen. Så att det här skapar ju en väldig obalans. Mm. Och det försöker vi då att dels, vi har jobbat faktiskt sedan början på 2000-talet i Södertälje kommun med att olika insatser för att öka en mer hållbar livsmedelsproduktion och konsumtion. Apropå att Södertälje är innovativa, det här är alltså nästan ett 20-årigt projekt nu. Ja. Du har varit med 17 av dem, eller? Ja. Otroligt. På vilket sätt kommer Adam in i bilden här då? Nu får du introducera hans företag. Ja, ja, men vi har ju den här testbädden i Matlust. Där vi då hjälper företag som Adams företag att bland annat att utveckla. Antingen det kan vara produkter som redan är befintliga men också nya. Så har vi ett utvecklingskök i den här så kallade testbädden som då är skolrestauranger och restauranger till äldre i kommunen. Så att det har vi gjort till den så kallade testbädden. Så att då utvecklar vi produkten i ett utvecklingskök. Sen så testar vi det då på våra matgäster. Mm. Och förhoppningen är ju då att de ska landa i en produkt som de tycker är god, aptitlig. Och sen så har vi då samverkan med grossister för att få ut den här produkten och stötta företagen att få ut den på marknaden helt enkelt. Nu undrar ju alla, vad gör A2O? Vad är det för produkt? Alltså A2O producerar egentligen ett flertal produkter. Men vi är ett livsmedelsföretag som utvecklar, forskar fram, utvecklar, producerar och sen säljer då olika typer av hållbara livsmedel. Så vi har lite olika grenar, men vår primära produkt är en svensk version på en tempe. Tempe är en tusenårig metod. Som vi har då utvecklat efter de svenska förutsättningarna. Så istället för att använda soja så använder vi gulärt bland annat, gråärt en annan. Men också svensk quinoa och andra typer av råvaror då. Det här är ju saker som man aldrig trodde kunde växa i Sverige, quinoa och sådana här saker. Men nu är det vanligare och vanligare, eller har vi upptäckt? Det är väl sådana som ni som upptäcker att det går att odla mer än vad man tror i det här landet. Alltså vi förädlar ju någonting, och jag skulle ju säga att de som faktiskt producerar, det är ju inte vi som producerar de här råvarorna. De är fantastiska som har utvecklat och även varit med i testbädden, ett företag som heter Nordisk Råvara. Så det är ju bönderna och andra förädlingsföretag som då tar fram råvarorna. Vi gör ju dem lättillgängliga för slutkonsumenten. Och alla har ju sett liksom de här gula ärtorna på hyllan på ICA, men vad gör du med dem? Och det man kan säga att det vi är handeln däremellan som tittar på men vad är smakligt, vad vill kunden äta för någonting? Och sen så vidareutvecklar vi då, för vi försöker förädla utan att förändra kan man säga i allt för stor utsträckning. Mm. Så gör det helt enkelt, sätter till textur och smak och gör den tillgänglig för slutkonsumenten. Jag bara tänker 20 år bakåt i tiden, Sara,
Hur mycket har hänt? Hur många produkter kommer du ihåg under de här åren är kvar? Och hur många har liksom tyvärr fått ryka? Så här, vi har ju jobbat med projekt Matlust och utvecklat den här testbädden sedan 2015. Så att det är väl kanske ett 20-tal produkter som har utvecklats under den här tiden. Det är en ganska lång process att få ut produkter. Sen har vi jobbat med andra råvaror under åren. Och vårt fokus framförallt det har ju varit att få barn och ungdomar att lära sig att uppskatta råvaror som växer på våra breddgrader. Och där har vi stora utmaningar kvar idag. I och med att tittar man på en vanlig alltså husmanskost i familjer så är ju pasta och ris väldigt vanligt förekommande. Och tittar man på grönsaker så är det ju väldigt mycket importerade grönsaker man mestadels äter. Som till exempel tomat, gurka, paprika, sallad. Att man äter det året om. Det vi försöker förespråka det är ju att man ska välja till exempel spannmål. Istället för ris så ska man välja korn eller havreris som vi såg i inslaget här tidigare. Och sen att man då också äter grönsaker, näringsrika grönsaker, rotfrukter, kålsorter, ballväxter, sånt som du kan odla här och som du också kan lagra under hela året. Så det är mycket den kostomställningen som vi har jobbat med. Ja. Får jag bara höra, Adam, hur har ni testat er produkt i matbädden? På vilket sätt? Jo, så att vi utvecklar produkter och vi har ju väldigt tidigt börjat utveckla produkter tillsammans med kockar. Så att vi testar ju mot restaurangerna. Och där kan man ju väldigt tidigt, väldigt, väldigt tidigt testa en produkt. Men sen tappar man ju storskaligheten där. Och det är där jag tycker Matlust och Södertälje har kommit in som ett väldigt bra komplement till det. För vi behöver veta, ja, men när vi levererar till restaurang så kan vi komma med en liten låda. Det kan vara olika förpackningar varje gång, det spelar inte så stor roll. Men när man ska in i det offentliga köket så måste det vara standardiserat. Det måste in med rätt uppgifter för att komma in via grossisterna. Och det måste testas på stor skala. Och dessutom får vi också testa mot barn som vi har tyckt varit jätteintressant. Mm. Närodlat, ekologiskt, det är ju begrepp som jag personligen upplever ligger väldigt långt ifrån till exempel alla nysvenskar, invandrare som bor i området. Hur kan de här två sidorna hitta varandra? För ekologiskt och närodlat är ju oftast dyrare än annan mat. Ser ni någon utmaning i detta? Alltså jag kan säga från producentsida så från vår sida så handlar det egentligen inte att insatsråvaran är speciellt dyr utan det handlar om att få storskalighet i processerna. Och då får man ner priset. Mm. Våra produkter behöver inte vara speciellt dyra. De är det för att de är småskaliga och att de är hantverksmässigt tillagade och framställda. Då. Mm. Men det går att göra på stor skala och får man med parter som kan svälja volym så går det att göra billigt. Men generellt är det här en utmaning Sara tycker du? Ja, alltså utmaningen består ju i det här med att äta hållbart och nyttigt. Att, tyvärr är det så idag att om man tittar på gemene familjen att man äter gärna vitt ris till exempel. Vitt ris, visst det funkar för barn som växer men det är ju inte en nyttig produkt för att du har tagit bort alla fibrer och så vidare. Kan du ersätta det med ett korn, ett ekologiskt korn som är jättemycket näring i fibrer och så vidare. Så har du ju ett ekologiskt korn, det är billigare än ett vanligt ris. Mm. Så att det handlar om att ändra matvanor. Vi har till exempel, vi har ju jobbat med att handla in främst ekologiskt under de här 20 åren. Och idag så ligger vi på kanske 70% av alla råvaror i skolor är ekologiskt producerade. Och vi har inte fått några mer pengar i förhållande till prisökningar. Utan vi har gjort en kostomställning helt enkelt. Vi får ju bara vara tre i studion då tack vare de här reglerna som vi har nu. Det är därför Isak inte är med oss just nu. Men Isak och jag pratar om hur vi själva är uppväxta med om det är hel- eller halvfabrikat. Och då kommer vi fram till att det måste vara väldigt många som måste ha halvfabrikat hemma för att hinna med jobb och allting. Kan man göra bra halvfabrikat? Alltså vi är helt övertygade om att man kan det. Och den första produkterna som vi har släppt till dagligvaruhandeln, till slutkonsument, är just en produkt som är väldigt färdig kan man säga. Den är färdig tillagad, färdig marinerad och det här ska man inte säga, men mitt bästa tillagningstips är bara från frysen in i mikron, då blir den bäst. Mm. Så att vi tror jättemycket på att göra det så enkelt för konsumenten som möjligt att ta till sig nya spännande råvaror. Men då måste man också hjälpa till lite i början. Det går inte att säga att det här är en ny klump av en ny produkt som ingen vet vad det är. Gör något kul med den. Utan det kommer inte hända. Utan man måste
helt enkelt visa för konsumenten vad jag kan göra med den här produkten. Mm. Och då blir det väldigt lätt att göra nya val. Hur mår restaurangbranschen nu? Du kanske är glad att du har en offentlig kund så att man kan hanka på. Så är det verkligen. Restaurangbranschen är ju illa däran. Och vi har sett orderingångar senast, jag tittar på det, runt 78% orderingångar för oss då. Så att, från restaurangbranschen. Så att offentligheten, offentlig sektor är jätteviktigt, men också dagligvaruhandeln som är ganska opåverkad, som jag förstår. Mm. Men det är glädjande att ni håller fanan högt för både Matlust och matkvalitet. Lycka till Adam, Sara. Ja, och välkomna tillbaka får jag väl säga till Science Week nästa gång. Tack. Tack. Vi är tillbaka med hållbar infrastrukturdialog. Spännande samtal vet jag mellan olika intressenter. Det kommer alldeles strax.